Deputy Lars Adaktusson from. Lars Adaktusson härnäst, en och en halv minut i EPP. Herr talman, tack så mycket. Som initiativtagare så vill jag starkt uppmana mina kollegor här i kammaren att rösta ja till den här resolutionen. Vi ser nu hur ett folks flertusenåriga historia rycks upp med rötterna. Vi ser hur Islamiska staten målmedvetet genomför etnoreligiös rensning i både Irak och Syrien. Om det är svårt för oss att se bilder av Islamiska statens grymheter och utradering av en folkgrupps historiska arv, så kan vi bara föreställa oss vad kaldéer, assyrier, syrianer i hela världen känner just nu. Det är, herr talman, ett folkmord som pågår. Redan i september föreslog jag och EPP en fredad zon för kaldéer, assyrier, syrianer och andra på Nineveslätten. Därför är det en mycket viktig signal att Europaparlamentet idag ställer sig bakom just det förslaget, samtidigt som vi understryker behovet av samarbete med de regionala och de lokala skyddsstyrkor som just nu strider mot Islamiska staten. Tack. Tack. Agora. Tack så mycket. Anna Gomes hennes. Tack så mycket, herr talman. Om medlemsstat.